music fan. Med 1-0 och målskytten, det var den här killen, nummer 14. Och det var ingen mindre än Kristoffer Josefsson. Den som väntar på något gott väntar alltid för länge, brukar man säga. Eller är det så att man brukar säga att den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Det är ju en definitionsfråga. Där var kvitterat till 1-1 för Guldsmedshyttan. Och där tar Guldsmedshyttan ledningen i matchen med 1-2. Kvitterat till 2-2 av Filipstad, och det var ingen mindre än nummer 56 Anton Magnusson som gjorde det målet. Tar Filipstad ledningen i matchen med 3-2. Och det var efter endast 26 sekunder av det powerplayet. Och där har Guldsmedshyttan kvitterat till 3-3.
Och där tar Guldsmedshyttan ledningen i matchen med 3-4. Och målskytten var nummer 11, Mattias Olsson. Och tiden var 8:15. Till 4-4! Och det var ett mycket, mycket, mycket fint mål! Och som det såg ut här uppifrån i alla fall så skulle målskytten ha varit nummer 24, Ludvig Magnusson. Och det innebär alltså att Guldsmedshyttans ledning är kvitterad. Och då har vi någonting helt osannolikt. Eller osannolikt ska vi inte alls säga, utan tvärtom. Det är högst sannolikt. Där har Filipstad tagit ledningen i matchen. Och med bara 1:50 kvar så ska det ju mycket till om inte den ledningen ska stå sig i matchen igenom. Och den här gången så var det inget mål. Och Guldsmedshyttan har plockat ut målvakten. Och till nästa av målvakten. På till 6-4 i öppen kasse. Och målskytten var för andra gången ikväll nummer 91, Emil Jakobsson. Och tiden för målet var alltså 19:44. Och med 16 sekunder kvar så ska det ju väldigt mycket till om inte Filipstad ska gå segrande ur denna första match i den här playoff-serien.